För nästan exakt 10 år sedan så gjorde vi en reportageresa till dåvarande Östtyskland. Nu har vi gjort om samma reportageresa igen till landet som numera är en del av det fria Tyskland. Men vi minns väl gamla DDR. Så här såg det ut för 10 år sedan. Hela familjer trängdes i de oljerökande tvåtaktarna. Och bilarna från väst, de var en ouppnåelig dröm. Trabant, eller Trabi som den kärleksfullt kallades, den var mer verklighetsnära. Ja, man måste sich anmelden beim IFA-Vertrieb und man wartet circa jeweils nach Wagentyp, das geht einmal die Limousine und einmal den Kombi, circa 9 bis 10 Jahre. Ja, 10 år fick man vänta då. Idag vill många i öst helst glömma Trabin. Och naturen gör sitt för att skyla över en epok i bilhistorien. Då har IFA Wartburg gått ett bättre öde till mötes. Ja, den lever fortfarande fast på övertid. För i automobilverk Eisenach, nedanför borgen Wartburg i industristaden Eisenach, ja, där tillverkas fortfarande bilar. Men här nere bygger man inte Wartburg längre. Den gamla fabriken har byggts om och är nu Europas modernaste och ägs av Opel. Det är extremt rent och tyst när personal i vita skjortor skruvar ihop bilar, småbilar för både öst och väst. En mönsteranläggning för miljön, säger Opel, och för arbetsmiljön vill nog jag tillägga. Det här var rena ryggknäckaren förut. Nu monteras hela instrumentbrädan i ett enda moment. Lager i traditionell bemärkelse har man inte. Lagren finns på underleverantörernas släpvagnar. Och med automatik så transporteras delarna direkt in på linan för snabbt montage. En dator håller koll på så att rätt bil får rätt färg på klädseln. Från Opel-fabrikerna i Spanien kommer plast- och plåtdetaljer. Ledningen, ja, den sitter inte längre inlåst på något kontor utan finns längs banan för att lösa snabba problem. Det ger också bättre vi-känsla. Morgondagens teknik, ja visst. Men än finns hammaren från Wartburg-tiden med för slutjustering. Nej, det är inte en akutmottagning för människor utan bilar. De nya serviceanläggningarna i östra Tyskland hör också till Europas modernaste. Miljön är ljus och ombonad. Kund och verkmästare konsulterar datorn för att få svar vad reparationen ska kosta. Det är medan verkan på Wartburg, ja, han har hela verkstaden under bar himmel och dator inte att tänka på. Men bägge behövs. Dieter håller igång de gamla tvåtaktarna. Man kan nicht in jeder Familie heute so viel Geld aufwenden, dass jeder ein neues Fahrzeug von BMW, Opel oder Mercedes fährt. Man neigt heute in der Praxis dazu, wer noch Arbeit hat, zum Arbeitsplatz muss, dass er mit einem Zweit- oder Drittfahrzeug der Generation von Wartburg in einem technisch einwandfreien Zustand das tut. Und das kann sich finanziell im Moment auch noch leisten. IFA Wartburg har inte tillverkats på många år. Men eftersom de aldrig har haft varken databoxar eller strejkande elektronik så är de både enkla och billiga att hålla igång. Ja, gute Pflicht. Ja, sie pflegen es oft, ja. Ja. Ja, både då, för 10 år sedan, och nu gäller att man ägnar mycket tid åt sina gamla trotjänare. Med en kärv ekonomi är det enda alternativet. Och tvåtaktsknattret kommer att höras länge än. Nu är ju inte gamla Östtyskland bara ettrig tvåtaktsrök och kolosande fabriker. Nej, det är en del av Tyskland som har en hel del intressant att bjuda.
Fast att bila ner genom gamla DDR, bara det i sig kan vara ett äventyr, även om vakttornen längs vägarna numera är övergivna. Med kikare kollades turistbilarnas registreringsnummer. Att rasta lite för länge, ja, det räckte för att Folkspolizei skulle vända ut och in på både bil och bagage. Då var muren gränsen genom Berlin, ett ingenmansland med taggtråd och minor. Från bussarna i väst kikade vi in över muren i det slutna öst. Idag flyter trafiken igen genom Brandenburger Tor. Vaktposterna har bytts ut mot gatuförsäljare. Och för turisterna från väst är Trabant som, ska vi säga, Östtysklands dalahäst. De förhatliga gränstruppernas uniformer, de har fått ett högt souvenirvärde. Stora delar av Berlin får en välbehövlig ansiktslyftning för att klara pressen som Tysklands stad nummer ett. De gamla gatstenarna, importerade från vår svenska västkust, har gjort sitt och byts mot tidsriktig asfalt. Gles trafik, snabbt och effektivt, ja, det är väl så här vi föreställer oss tyska autobahn. Men det gäller inte i gamla DDR. Hastigheten sjunker snabbt. Sommartid kan köerna vara milslånga. Vi får vänta i timmar. Ibland känns hela östra Tyskland som ett enda stort vägarbete. Allt för att anpassa sig till väst. Ja, mycket har hänt. Förr räckte en lättöl för att förlora körkortet i DDR. Men också på det här området så har östra Tyskland anpassat sig till väst. Och promillegränsen på 0 har blivit 0,8. Och det är högt. Ich möchte fragen 0,8. Kann man denn, meinen Sie, 4 Bier trinken? Ja, in einem Zeitraum von 4 bis 5 Stunden. Dann hat man bei 4 Bier nicht 0,8. Ja, 4 starköl. Sen kör man bilen hem i ett land där det förr var strikt nollgräns. Den nya liberala synen på alkohol och trafik lämnar också sina tydliga spår i olycksstatistiken. En ovanlig syn idag. I takt med att de gamla östbilarna skrotas så blir verkstäderna olönsamma. Den här gjordes om till vägkrog när turisterna från väst började strömma in. Behöver man ändå hjälp så finns de gula änglarna alltid nära till hands, också för en svensk turist. Bra att veta inför semesterplanerna i sommar kanske. Och varför inte passa på att kika på det stora utbudet av begagnade bilar, ibland till riktigt hyfsade priser. Hur man gör när man köper bil i Tyskland, ja, det ska vi berätta i ett kommande trafikmagasin.